Efter att ha fiskat i sjö nummer 2 vid 3 tillfällen utan att lyckas så går jag med på sjö nummer 5. Förra året testade jag Mats denna sjö för första gången och då fick vi ett par hyggliga abborrar där de 2 största mätte in på 38 cm. Bland annat den här. Fel art. Tog fel tröja på mig idag. Faktiskt. Nu är vi framme vid den 21 juni och jag ska göra ett försök att komma över 40 cm i den här sjön. Sjö nummer 5. Kom fisk när den lossnar. Inte helt ovanligt, men det känns faktiskt som en gädda. Ja, bottennapp. Försöker man skaka loss då, när det kommer loss så hugger det. Ganska vanligt fenomen. Vädret är kanon, även om det blåser en del, men fisket är riktigt segt. Först en liten gädda, sedan en hygglig abborre på 36 cm. 36 cm. Sedan ytterligare 2 smågäddor och någon liten abborre. Innan jag avslutar dagen med en liten gös. Det var dagens hela fångst. Minsann. En liten gös. Nej, så sjö nummer 5 kändes inte så het och jag bestämmer mig för att låta den vara till framåt hösten. Och jag kan konstatera att jag än en gång varit ute på ett fiskepass som inte gick som jag tänkte mig. Den 26 juni ger jag mig ut igen på en sjö som jag döpte till nummer 4. Denna sjö har jag endast pimplat på en gång för många år sedan. Så jag vet inte mycket om den, men jag har fått rapporter om att det ska finnas 40 cm abborrar här. Häng med så får ni se hur det går. Sjö nummer 4 i 5x40-utmaningen som jag har gett mig på. Jag har lyckats i sjö nummer 1, jag har lyckats i sjö nummer 3. Sjö nummer 2 får jag nog ge några försök till, annars får jag hitta ytterligare sjöar att leta i. Men då är detta sjö nummer 4 och den här hade jag egentligen inte tänkt på från början, men så fick jag tips. Så nu är jag här och nu ska vi se om jag kan hitta någonting. Helt blankt sjökort. Jag har inte laddat hem någon karta och sånt, eller jag har inte sånt abonnemang så jag kan göra det. Jag tittar på något gammalt sjökort från Länsstyrelsen någonstans, eller vad det heter. Och så att det finns ett par grund, annars är det en rätt så... Ja, det händer inte så mycket i sjön. Men tipsen säger också att det ska vara hyggliga abborrar, så att jag har förhoppningar om att jag ska kunna få en 40 cm här. Om ni ser uppe till höger där så är det ju sjökortet och det är bara gulmarkerat hela området. Så att jag kör lite i blindo. Jag kommer sätta waypoints om jag hittar något intressant med sten och sånt. Det vet ni att jag gillar att fiska på. Annars är det bara att testa runt här så får vi se hur detta går. Det ska bli intressant. Så, framme på första stoppet där. Hitta lite stenar här. Körde ett varv runt och markerade ytterkanten på stenarna. Och titta där så ser ni att jag har markerat stenarna. Här slog jag till och med i elmotorn, slog i botten där så runt var det. Så nu har jag liksom ett grundområde som jag kan kasta in över. Och sen håller jag på att logga så att när jag kommer hem sen kan jag göra en bra djupkarta på detta. Jag ska börja med en sån här gravity shad som går ganska grunt. Så får jag se lite grann om det händer något. Jag vill inte börja med något som går ner och fastnar direkt. Jag känner lite på vattnet först. Jag vill undvika bottennapp i början. Så jag inte behöver köra in och hämta betet det första jag gör, utan att jag får testa av lite grann först och se hur det ser ut här. Så en gravity shad på där. Jag ska ta på den också om ifall det händer någonting. Håben ligger redo här om det skulle behövas. Då kör vi. Jag vet att jag eventuellt skulle kunna få fram mer fakta om sjön. Till exempel vilka områden som brukar vara bäst eller vilka beten som man ska fiska med. Om jag bara hade ansträngt mig lite för att få det. Men jag älskar ju det här med att komma till ett nytt vatten och få upptäcka det helt på egen hand. Även om det innebär att det tar längre tid innan jag hittar fisk. Det är dessutom extra härligt när man kommer igång och vet att man har hela dagen framför sig att upptäcka på. Första kastet är ingenting.
drar i stenarna ibland här. Och fick jag med något skit här nu. Ja. Så det drar i lite grann. Man känner direkt att wobblern slutar simma ordentligt. Jag gick runt där. Där kom jag in. Jag inte görkar den utan bara vevar den. Ja, som ni ser så är det en minigädda. Och så vi undvika fastna med krokarna här. Första fisken. En abborre i den längden hade varit okej. Men det blir ingenting mer på Gravity Twitchen utan jag testar bete efter bete med något platsbyte emellanåt. Nej. Det var ingen som ville ha den. Vad kan vi då tänka oss för något? Dexter Shad UV-bomb, original UV-bomb, den som fanns från början som de inte tillverkar längre. De vill väl inte att folk ska fånga fisk. Men helt oviktad, bara en offset-krok på den. Och så ska jag skicka in den där och se. Ibland när man jagar lite större abborre så kan de fegar liksom inte för att smaska på en sån här. Vi ser hur det funkar. Den här färgen lär ju synas också vidare omkring. Och sen när jag testar av några olika beten utan någon kontakt så börjar jag om från början igen i beteslådorna. Nytt stenområde här som jag hittade när jag körde runt. Hittade en snok också på vägen. Gravity Twitchen. Får göra några kast först. Känna av området. Där smaskade på. Känns misstänkt gäddigt tycker jag. Misstänkt gäddigt. Även om den nu bara simmar med här. Det var en abborre. Så ser ni den är krokad liksom i nackaskinnet där. Och det är ju säkert så när de hugger liksom så fastnar en av krokarna i nacken på dem eller bakom gälarna där. Första abborren för idag, även om den kroken satt utanför. Men det var ju ingen 40 fisk, men en fin abborre. Och häftiga färger på de här, helt annorlunda. Det är sån mörk skogsfärg på den. Coolt. Så sätter vi en abborrmarkör här då. Jag sätter ju sån liten markör där när jag får abborre. De gröna är abborrar. Sen har jag en gäddmarkör och en gösmarkör. Så har jag koll på lite grann vilka områden jag har fått fisk i. Kastar jag dit det där på det hållet.
Se om det står fler då. Sedan, efter ett antal kast med det betet, så testar jag andra beten. Men jag har inga kontakter. Inte ens några misstänkta hugg. Ja. Svårt i nytt vatten. Man vet inte vad man kan förvänta sig. Det kanske är en sån här sjö där de är mest aktiva på morgon och tidig morgon och sen kväll. Nu fiskar jag mitt på dagen här. Se om jag kan fiska ända till det blir kväll. Se om det kommer igång bättre då. Men just nu känns det inte så. Liksom ingenting. Eller så fiskar jag kanske på de sämsta ställena i hela sjön. Så kan det också vara. Fisken står någon helt annanstans. Ska köra runt och testa och logga sjö i alla fall. Och precis så blir det. Jag loggar mycket, jag testar många platser, jag fiskar grunt, jag fiskar djupt, jag fiskar bland stenar och på slätbotten. Men det händer ingenting. Jag tänker att jag får skicka ner en kamera för att se om det syns någon fisk överhuvudtaget där nere. Och vad händer då, tror ni? Jo då, det nappar i första kastet och en 35 cm abborre får syna båten. Men sen gjorde jag ytterligare ett antal kast, men det blev inga fler abborrar på bild. Sen fortsätter jag att testa olika beten och får en abborre på en spinnare. Men det händer inte mer där heller sen. Som ni kanske ser så kommer det in lite ovädersmoln. Regnmoln, ska börja regna ikväll. Men fisket kan ju knappast bli sämre. Det ska inte börja regna från vid 10. Sen har SMHI haft fel förr. Har jag varit med om i alla fall. Så vi får se hur länge det klarar sig. Ja, det är inte mycket som händer sån här dag. Satte på den minsta spinnan jag hade i lådan här. Och gjorde 2 kast. Så tappade jag en fisk direkt. Här nära båten. Störigt. När det är så lite fisk. Jag har fått 5 fiskar. 2 gäddor och 3 abborrar. Och det är inte mycket att hurra för en sån här dag. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Är det bara så att man väntar på att det ska komma en huggperiod? Är det går ut på liksom? Eller är det återigen en sån där jättedålig dag? Jag har varit ute de sista gångerna jag varit ute har det varit dåligt även i de sjöarna som jag känner till. Jag testade dropshot för en stund sedan. Och jag har sett på en free rig på det andra spöet. Ska testa det några kast här också. Jag har testat det ute mer på frivatten eller så. Där det inte är någon grund och sånt. Här är ju ett litet stengrund här. Och här är fisk i närheten. Jag ser fisk på lodet nu till exempel. 2,2 meter djupt. Jag behåller spinnaren på det spöet om det kommer in fisk i ytan. För det har jag gjort vid ett par tillfällen. Jag fick ju en. Det är i och för sig dagens minsta abborre fick jag ju så på en spinnare i ytan. Just nu känns det som att jag skiter i hur små de är. Bara jag får fisk. Jag kan ju inte ha en film utan fisk. Gjorde jag i ordning nya free rig tackle igår med tunnare sänke, mycket lättare sänke. Så jag får upp det bättre, tänker jag. Så är det ett cylinderformat sänke, inte päronsänke. Päronsänket tänker jag att det kilar fast sig mellan stenar.
Då risken att den gör det är större än på ett cylinderformat. Så där ser det sänket ut som jag har nu på freeriggen. Och sen är det bara en creature bait och så en liten gummipärla där så inte sänket ska haka i knuten. Därmed att sänket skulle skava upp knuten som vissa har haft som idéer för att ha gummipärlor och sånt. Det tror jag inte ett smack på. Jag har fiskat så mycket utan gummipärlor. Det har aldrig varit det som har gjort att det har pajat. Men just för att det inte ska fastna i knuten. Det kan jag tänka mig att det... Efter ett tag så tappar jag tron på att det ska bli något, så jag stänger kameran för att spara batterier och minneskort. Och givetvis hugger det strax därpå. Minigädda igen. Kolla på dem. Det är ingen mat i sjön. Det måste vara de smalaste gäddor jag någonsin har fått. Då var det kvitterat. 3 lika mellan abborre och gädda. Men hur så dåligt idag. Oj. Högde min själ mitt i alltihopa. Gädda till. Ja, vad säger man? Förstår att det är många som vill hit och fiska gädda nu. Jag kommer inte avslöja vad det är. Fisk igen. En gädda till eller? Det är svårt att känna skillnad på de små gäddorna. Ja, liten gädda igen. Ännu en sån smalis. Mike the Pike. Fanns det inte någon wobbler som hette så för ett tag sedan? Det måste vara de här gäddorna som har stått modell för den ju. Kommer sådana stim med småfisk. Innan var det stim som jag tolkar som att det var abborre, men jag har bara för kameran framme nu så kommer det väl inga sådana. Klockan har hunnit bli 7:15 och det ska börja regna klockan 10. Så därför har jag redan tagit på mig regnkläderna. Ja, det regnar väl så lite nu så att det räknas inte som regn riktigt. Men jag känner här att det är rejält mörkt där borta. Tänkte jag får förbereda lite grann så jag kan köra in snabbt om det väl brakar loss. De har inte sagt något om åska och så, men man vet aldrig nu på sommaren. Men det är ju bedrövligt dåligt med fisk. 4 gäddor, 3 abborrar och gäddorna har varit riktigt ynkliga.
Lyssna. Det är så tyst och stilla jämfört med vad jag är van vid hemifrån. Inga tåg, inga flygplan, inga bilar. Kommer en och annan bara. Men fantastiskt att slippa en massa ljud. Jag vet inte om det är jag som börjar bli gammal, men jag har ju varit med om flera gånger nu de sista åren att folk har stereo i båten. Vem fan har hittat på det? Det borde vara förbjudet ju. Har er jävla musik i hörlurar om ni tvunget måste ha musik när ni är ute i naturen. Jävla nötter folk är. Dessutom spelar de ju så högt så det, jag som ligger flera hundra meter ifrån måste lyssna på skiten. Jag har inte någon intresse av att lyssna på er musik. Nej, håller ni på med sånt skit så stäng av. Ta hörlurar. Gissa om det är en gädda. Ja, det var det. Det verkar helt tjockt med den här modellen. Ännu en sån. De har så jävla skarpa kanter där. Skär mig på dem. Klockan är 10:09. Regnet börjar öka på lite grann här. Kör några kast här. Sen testar jag där jag börjar också. Sen får det vara nog för idag. Och för detta blir sista stoppet för idag. Jag har ett litet stengrund. Jag fick ju en abborre. Den abborren jag fick när jag hade på kameran. Den fick jag ju här. Så här är ju abborre i området, eller har varit i alla fall. Känner mig lurad. Det ska ju hugga bättre när det regnar. Då borde jag börjat nappa vid det här laget. Ja, så här kan det bli ibland när man testar nya vatten och jagar på. Men jag ger inte upp. Nu kommer jag göra en djupkarta här, så kommer jag säkert att prova någon gång till i sommar. Eller i höst möjligtvis. Två abborrar cirka, den ena var 35 och den andra var cirka 35, jag vet inte, jag mätte aldrig den. Och en lite mindre. Det kan ju inte ha varit de största jag har fångat här, så 5 cm till borde gå att klämma ur den här sjön. Se till att ni har prenumererat så ni kan hänga med nästa gång. Får vi se vad det blir för sjö nästa avsnitt. Bra, hej!